Nu sitter jag här i min lägenhet, min gamla lägenhet, och allt är färdigpackat. Imorgon så går flyttlasset, hörni. Alltså så skönt. Alltså jag har packat och jag har packat och jag har packat och jag har packat. Jag har packat så jävla mycket. Och sen har jag gått med min resväska fram och tillbaka till den nya och gamla lägenheten och packat upp och så, för jag har inte haft tillräckligt. Men jag ska visa, nu är verkligen allt packat och jag vet inte hur allt detta ska få plats i min nya lägenhet. Okej. Okay. Ja, nu tappar jag mobilen. Det är liksom grejer. Det är jättemycket grejer. Men jag har ju tömt alla skåp och allting sånt. Lite svint och det behöver man alltid ha. Och sen så är det bara detta. Eller bara. Men alltså, shit, här inne ekar det. Stadius, det lärninga, la la la. Jag kan inte låta den. Men där. Nej, så att, nej, taggad. Så vi hörs imorgon. Då ska jag börja flytta. Då ska jag flytta! Och är det dags att flytta? Idag så är det alltså flyttat och mamma är här, pappa Benny och tant Jenny. Så nu är vi i gamla lägenheten och vi ska tömma den. Åh, herregud. Tömma den så ska vi städa den. Det här blir bra, hörni. Här är de, mina små arbetare. Fortsätta. Nu går jag och tant Jenny här håller på att flytta med klädställ. Flytt och våg. Så du flytt och våg? Luff och våg. Ja, men alltså så här går det ju. Det gör ju inget. Klart man kör klädställningen. Vad säger du? Nej, men det är inte långt att gå. Det är viktigast av allt, din fina klädställning. Flyttfirma Jenny. Löser allt. Hon finns i Alingsås. Snart i Stockholm. Snart i en stad nära dig. Kan hjälpa en allt ni behöver. Här är ju resten av lasten i husbilen. Åh, herregud. Kom igen då, Jenny! Du får vända dig om istället. Du måste förbi den. Det lutar. Okej. Okay. Vi klarar det här. Jenny fix. Behöver ni taxi? Ring 000-111-222 så kommer Jenny. Taxi. Oj, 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 nu rullar det snabbt här. Fan, det gick ju mycket mot... Jag tror jag går. Tack för skjutsen. Jag betalar sen. Vill du ha kvitto? Ja, tack. Här är alla saker. De ska in i lägenheten nu. Det är mycket. Men man har sagt att ni får ta en paus och återgå till jobbet. Kom igen, tant Jenny. Alltså jag vet inte hur allt detta ska få plats. Jag tror vi är fyra om det. Jag ska med en laddare. Herregud. Det gjorde vi bra. Ja. De där plaststolarna vi har. Mm. Jag har tagit honom med mig. Ja. De kan ju ha det här ute ihopfällbara. Så om du får folk så har de något att sitta på. Mm. Jag sluta filma. Var har du hittat allt det här någonstans? Jag vet inte, jag har ställskåpet. Jag har inget. Vilket? Det har jag inget. Jag har inget ställskåp. Jag har det här så.
Jag kan ju stå och stryka mina underkläder sen. Jenny, du måste sitta ner nu när vi ska köra. Nu är vi i husbilen och ska jag köra och hämta det sista. Ja, jag flyttar en husbil. Nu ska vi ut och haffa fler grejer. Ja, nu ska vi... Nu vill vi ha en TV. Kan du ta oss någonstans där det finns TV-apparater? Tekniska prylar. Jenny är en av Alingsås bästa snattare. Bland annat. Hon kan dyrka lås, hon kan flytta. Taxi. Allt ni behöver. Allt är mycket billigare än stan. Ja. Men nu ska vi hämta sista här till husbilen. Singeling. Men det känns ju konstigt nu när det börjar bli tomt här. Herregud, det är bara... Nu är det bara det sista kvar. Lite vi måste man ha när man flyttar. Det är helt tomt. Nu ska vi åka och lämna grejerna i den andra lägenheten. Sen ska vi hit här och städa. Jävlar vad vi ska städa. Det går bra. Ska vi gå? Och där. Då är sista plats lasset packat, tänkte jag säga. Nu är vi snart klara. Ja, de är helt trötta här. Herregud. Okej, nu är jag. Nu har vi fått in allting. Alltså jag vet inte. Hur jag ska få plats. Alltså titta, det är. Alltså grejer överallt. Det är så mycket saker. Oh my god. Jag vet liksom ens inte var fan ska jag börja. Det här blir jätteroligt. Och då. Allting har gått jättebra. Men nu så är... den andra lägenheten är städad, den är ren, den är fixad, allting sånt. Nu ska jag bara, nu är det kaos i min lägenhet, men allt är uppe. Jag fick plats. Men de ska måla nästa vecka, så att jag kan inte sätta i ordning någonting, så att jag måste vänta tills de har gjort det. Då ska ni se hur det ser ut. Det lovar jag. Oj.